parte de tu equipo a la derecha de la balsa. I vattnet så såg man också saker flyta omkring som en plånbok, skor, plastpåsar, klädesplagg. Det var ett ungt par, kvinnan hon var gravid. Så när båten välte så fick hon båten på sig så hon svimmade av. Men hennes man lyckades få tag i henne precis innan hon sjönk ner. Och grabba tag i henne och höll henne flytande då antar jag på båten tills vi då plockade upp dem. Hennes ångest när hon kom på en båt var att hennes barn skulle ha dött. Hon var 5 månader gravid. Och det gick liksom inte att prata med henne. Vi ville att hon skulle ta av sig kläderna först och byta för att hon var alldeles dyngsur. Liksom. Det var ju bara, ja, förstås, hon hade legat i vattnet. Men hon var bara hela tiden, my baby, my baby, my baby. Så att vad jag gjorde var ju då att lyssna med den här lilla doptonen, den lilla maskinen, så att vi hörde barnets hjärtljud. Vilket är ganska svårt på båten för det är ju motor som går hela tiden. Men till slut, efter ett par försök, så lyckades jag hitta bebisens hjärtljud. Och hon var ju oerhört lättad och maken också. Vi förebygger ju de här dödsfallen och drunkningsolyckorna genom att vara där.